Skellefteå AIK har gått från 2-0 i matcher till 2-2. Den snöplig förlust igår mot Modo. Det var riktigt jobbigt att förlora igår, men det är bara att ta nya tag idag och vara fokuserad imorgon. Så att vi ska vinna nästa. Vad säger du om gårdagens match? Jag tycker vi ändå gör en bra match. Ville få in en puck där, det räcker inte att inte göra mål, utan vi måste få in en puck så där. Annars tycker jag ändå att vi spelar bra hemåt och så. De hjälper mig bra tycker jag, så att det kändes tryggt bakåt ändå tycker jag. Det är Joakim Erikssons första slutspel och så här långt har han gjort det riktigt bra. Han har bäst räddningsprocent av alla målvakter. Ja, det känns väl bra, men det är inget jag tänker på just nu, utan nu vill vi bara vinna matcher och man tänker inte så mycket på vad man har för statistik på att vinna matchen, så att man vill bara vinna. Davaj i rutan, nu är jag tillbaka här i stan, så se upp. Ja, Fredrik Varg är tillbaka från sitt KL-äventyr för att hälsa på sina gamla lagkamrater och kanske framförallt för att göra ett litet inhopp på Norran TV. Idag kliver du in som Norrans expert i slutspelet. Hur analyserar du matchen igår? Först och främst vill jag tacka för dina fina ord. Expert är ju i stort att vara det. Matchen igår, jag var ju på plats själv, så det var kul att se. Det var bra drag och bra hockey. Det var mycket lägen från båda håll tycker jag. En stor matchvinnare kanske i Tellqvist. Hade vi kunnat sluta hur som helst egentligen. Avslutet kanske med en liten fadäs av domarna tycker jag. Men så kan det vara bland ett slutspel. Men det var kul att se. Vad tror du vi kan förvänta oss av matchen i morgon? Ja, det blir samma som det blir full fart från båda lagen. Och Moda har väl verkligen försökt spela mer fysiskt och försöka gå AIK på nerverna lite grann sådär, så jag tror att det kommer bli hög fart och bra intensitet. Du har just kommit från ett slutspel som nästan inte blev ett slutspel i KL då du blev skadad. Du har redan hunnit raka bort slutspelsmustaschen som jag ser. Vem leder ligan här i Skellefteå? Jag har inte hunnit se så mycket, men det är kul att en kille som Johan Forsberg inte använder färgen i år. Han kör ju sin tuning av vita, ljusa. Så att, jag vet inte, vi får ta och kolla det, får väl återkomma kanske. Blir du kvar och se matchen imorgon? Absolut. Återkommer du som expert då? Ja, vi får väl se imorgon om jag får någon slags presspass av dig. Så kan du bara äta varmkorn som alla andra media filurer i pauserna. Vad kan publiken förvänta sig av Skellefteå AIK i morgondagens match? Vi kommer att vara väl förberedda och jag tror det är många som vill ha revansch nu för de här två matcherna, så att jag tror alla kommer att vara på tå och verkligen gå ut och köra stenhårt imorgon. Tack så mycket, lycka till. Tack.